Berg. Modings. Ja, det har vi 1-0 för Oskarshamn. Här kommer Åslund för Färjestad. Bam. In på Martin Johansson och det är kvitterat. Martin Johansson utjämnar. Vi har 1-1 i Oskarshamn. Med sig Depré framför målet. Här borta Joakim Thelin för Oskarshamn. Depré med skottet och vi har ledning Oskarshamn. Måsik laddar. Williamson ser inte mycket av den där. Han får hjälp av sina utespelare. Pispanen jobbar bra. Oskarshamn kan komma mot det tomma målburet. Nätterberg. Här kommer chansen. Simon Depré. Minuten kvar nu. Ska Färjestad få loss pucken? Linus Johansson. Jonathan Blam redo att skjuta. Marcus Nilsson skickar in. Scott Lindqvist och där är ni mål. Mikael Lindqvist reducerar med 22 sekunder kvar. Jag känner det här direkt efter matchen, Linus. Ja, Oskarshamn var nog... De var värda vinnare. De spelade bra. Vi tog... jag vet inte hur många utvisningar vi hade och det... slutade inte efter första och andra riktigt, utan det fortsatte, så att det som det var fall. Tredje perioden här så var det ju stundtals hårt tryck ner mot Tex Williamson. Vad tycker du om med forcering här i slutfasen? Men jag tycker den är bra. Det känns som att hade vi inte ramlat på det direktskottet där så hade det nog varit en 50-50 chans att bli mål också. Så att jag känner ändå att vi är där i forceringen och jag tycker att vi kommer tillbaka bra, men vi behöver spela mer 5-5 för det funkar inte. Spelmässigt och som helhet, vad tycker du om i prestation? Alltså 5-5 spelet, alltså de har ju första perioden, men sen både i andra så har vi många bra anfall och tredje tycker jag att vi har mestadels skott också. Jag vet inte hur många farliga målchanser de kan ha skaffat i andra och tredje perioden, så att 5-5 då hade vi kunnat komma härifrån med en seger. En del som tittar på tabellen bara kanske tycker det är konstigt att ni inte slår Oskarshamn. Vad säger du till dem? Ja, att de får lära sig idrott. Okej. Tack för att du stannade till där, Linus. Tack. Ja, det är det.